Patrick, ta dom väskorna. Ja, tar jag hand om och fixar jag. Yes. Har du tagit allting? Checka på lakan. Ja, det ska jag ge. Mentol! Fan vad bögigt. Och? Var har du hittat dessa? Ja, det hittade jag mina. Det är dina? Ja. Patrik, tar du de väskorna? Var snäll. Ja, du har fortsatt att röka den, så det måste jag tycka att de är goda. Var det allt du hade? Ja, ja, det tror jag. Cigarr och pio, tror jag var det. Tack, tack. Pappa kommer hem så vi ska jobba rast vi. Jobba rast vi. Ja, vi jobbar. Lära dig svenska, Norge, Uland. Gör det bara, Patrik. Norge, Uland. Norge, Uland. Alla packa, va? Det är det jag ska fick. Arbetsskygga norr. Allt är nog inne. Så får vi slita röven av oss, va? Bara för ni har oljan. Det är väl låg. Det är en del som ligger på fel sidan. Ja, ska vi grabbar. Det är dags. Ja. Det tar 4 timmar. Håller den här slothögen ända dit? Den håller, den bra bil. Den bra svensk bil. Bra svensk bil. Om ni stannar på motorvägen så bara släng ett bord upp. Varm pita står i kylen. Ta udan ikväll och varma upp lite och ät. Ja, jag ska. Och kalopset är i frysen. Ta ut imorgon tidigt. Ja. Så det kan tina till kvällen. Mm. Okej, hej då. Ta hand om dig, ska vi ta hand om pappa. Ja. Sköt om dig. Han är gammal. Ja. Raka av en håret. Sanden, i förrådet, om det halkas så kasta lite sand. Hej då, sköt om dig. Jag tar hand om den gamla. Jobba inte gärna. Rådgift. Ja. Jag vet vad det är. I källaren. Ja. Så vi får inte dem i väggarna, bara du vet. Ja. Du har inte att spela om det är toaletten. Räkningarna. Nej, nej, nej. Ja. Nej, men vi ska kunna börja köra min. Räkningarna kan du själv på datan. Gifta inte bort honom bara. Räkningarna kan du själv på datan. Så du fixar det, eller jag behöver inte fixa. Jag fixar det. Hejdå, Malik. Ciao. Nu blir det måste, bodde dobbar. Du blir dobbar. Ja, lite. Ciao. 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 William, skaffa dig en följd. Zorazori, anse belli, ay amor, oglazi,